Ja, de beskrivs som teaterns grand old ladies. Men att vara äldre är inget som står i vägen för att göra succé på Stockholms stadsteater vid 87 och 92 års ålder. I veckan så hade jag den stora, stora glädjen att få se föreställningen Nattorienterarna på Stadsteatern, som ju faktiskt är slutsåld ända in i sista speltillfället i juni. Och bara det är ju värt ett stort grattis till er två. Tack. Det är ju ni två som sitter på scenen under hela den här föreställningen. En text som Kristina Lugn har skrivit. Inte jättelätt, eller vad säger ni? Nej, det kan man inte säga. Och det är också fascinerande. Alltså jag var så imponerad också för att ni faktiskt har hela den här dialogen i huvudet. Jag fattar inte, jag begriper inte hur ni har kunnat... Var skulle ni annars sitta? Ja, jag vet inte. Men det finns ju också så här referenser. Ni sitter ju still hela tiden. Ja. Hade man fått röra sig, ta upp en sak och så tänker jag att det ska vara lättare att komma ihåg all textmassa. Det hänger ihop. Man hjälps med det. Hur länge har ni jobbat med den här föreställningen? Hur länge vi repeterade den? Ja. Det är väl det gamla vanliga, 8 veckor sådär. Ja. Ja, det var gamla vanliga för dig, men för en som aldrig har gjort en teateruppsättning. Ja. Varje föreställning brukar repeteras ungefär 8 veckor. Ja. Men i och med att den är så kort, va? Den är ju bara en timme, så har vi inte lagt ner så väldigt många timmar på det, tycker jag. Utan man har fått plugga hemma mycket. Ja. För att tänka igenom just som du säger, texten. Kroka ihop så att man... De här plötsliga infallen som kommer... Alltså som ja, men exakt. Ja, men för det var ju det jag satt och tänkte... När jag satt och såg den här föreställningen så var det verkligen... Ni hinner ju... I den här miljön då som handlar om 2 orienterare som är ute på natten, som möts. Men i det här sammanhanget så hinner ni avverka allt ifrån liv till död och allt däremellan och inte minst sex och annat härligt. Alltså det spänner ju över väldigt mycket. Ja. Jo, men det är ju en orientering i liv och död. Verkligen. Som Yvonne säger i början där. Jag är ute på, vad är det du säger, orientera mig i livet. Ja. Men det är fel att kalla den för en pjäs om åldrandet, som det ibland sägs. Ja. För att om det är någonting så är det från födelse till död verkligen. Och en sammanfattning av hur har livet varit. Och väldigt mycket punkter i mitten av livet, hur vi hade det då, hur våra män var och hur ditten och datten var. Så att jag hoppas att även ungdomar hittar dit för det. Ja, men för det så tolkar jag det inte att det skulle vara om åldrande, utan snarare en reflektion över hela livet i sin helhet, så att säga. Och rolig ibland. Ja, visst är det rolig, men hon är ju väldigt rolig, Kristina Lugn, hon är så skärpt. Va? Och sen var det ju faktiskt så här att när ni var klara så fick ni i alla fall under den föreställningen som jag var på stående ovationer. Ja, varje gång. Hur känns det? För, jag menar, nu är det så, ni har ju enormt lång erfarenhet båda två. Men det är ju nästan som att ni har varit som allra bäst nu. Ja. Så är det ju. Ja, det kommer på ålders höst. Får man sina framgångar. Ja, ni har ju haft framgångar tidigare också. Men det har ju varit väldigt mycket fokus på den här föreställningen. Vad tror ni det beror på? Jag tror att folk har ju sett oss så pass mycket just tillsammans. De tycker det är roligt att se oss tillsammans. Ja. Och ni pluggade ihop för länge sedan? Nej, pluggade precis. Vi kom in på Dramatens elevskola på 40, nu får man säga, på 1940-talet. Ja. Jag kom ett år efter Meta. Ja. Och då möttes man i olika skolsammanhang. Så där. Ja. Men vi har inte känt varandra på riktigt för de sista 10-15 åren. Så där, och spelat riktigt ihop och så. Nu spelar vi alltid ihop. Och går jag på gatan så kommer folk och säger, var är Meta? Ja. Umgås ni mycket privat? Nej. Meta bor i Djursholm, jag bor i city. Ja. Så det blir telefon mycket. Ja, okay. Och det kanske räcker med att jobba mycket ihop, eller? Ja, men vi rings ju. Ja. Fast vi inte på så rings vi ju. Och på sommaren man ringer ibland och kollar upp hur läget är. Lever du än? Men vi har ju alltid saker att prata om, tycker jag, i telefon och sådär. Hon körde, men lever du än? Det var fräckt. Ja. Men är det liksom... Är det någon gång som ni har känt att ni har tvekat inför att ställa er på en scen vid eran ålder? Ja. Nej,
jag har aldrig gjort. Naturligtvis. Alltså. Du har funderat på det. Det är jätteknäppt att spela teater när man är 92 år. Men det är lättare, det är ingen, lättare. Det är ingen som har gjort tidigare, tror jag. Jo då. Nej, men ja, jag måste nog säga, Yvonne, att jag har nog inte sett jättemånga pjäser där skådespelarna står där på scen. Så. Men nu blir folk äldre, så nu kommer nu. Ska ju vi bli 200 år, de som föds idag. Ja, det är sant, på radio. Faktiskt. Ja, det har jag också. Jag hörde på TV. Ja, 200. Ja, men det viktiga är väl ändå, alltså, man kan ju bli 100 eller 200 år. Det viktiga är väl ändå att man har hälsan i behåll och kanske de nära och kära. Ja, det är klart. Där vet jag att ni båda har förlorat era livskamrater, ja, till exempel. Mm-hmm. Ett år emellan. Ja. Har ni haft liksom hjälp av varandra i det? Att trösta i sorgen? Vi pratar inte så mycket om det. Vi gör inte det så mycket. Vi har ganska olika inställning också. Vad har ni för olika... Yvonne, hur är din inställning då till förlusten av någon som man älskar så mycket? Förlusten av min man skedde ju samtidigt som jag gjorde en stor roll i Farmor och vår Herre. Och det var precis samtidigt. Ja. Alltså, dagen efter han begravdes så spelade vi Farmor och vår Herre. Och då... Och det var nästan på ett sätt en hjälp för mig. Mm. För Meta var det snarare att du ville inte koppla ihop det. Nej, precis. Men för mig var det en hjälp. Jag var rädd att det skulle, för publiken skulle det bli för internt. Alltså för med den pjäsen som jag spelade då, Alla dagar, alla nätter av Margareta Garpe. Mm. Det började med begravningen av min man då på scen, va? Med lunginflammation och dåligt hjärta. Precis som min egen man gick bort. Va? Så du var rädd att publiken skulle koppla det personligt. Mm. Så att jag ringde, jag pratade med Margareta och sa att jag kan inte vara med. Mm. Jag måste hoppa av. Vi hade inte haft premiär ännu då. Men hon övertalade mig och det är jag inte ledsen för det var jättekul sen att spela. Mm. Vad är det absolut härligaste och bästa med att få bli äldre? Är det så bra? Jo, det finns mycket som är bra. Man bemöts på ett annat sätt. De har en viss aktning är väl att ta i, men de lyssnar på vad man säger och de tar lite hänsyn till vad man säger, tycker jag. Sen hålls det upp mycket dörrar och reses i bussar och så. Det är lite tjatigt. Men det, man har fått en viss... Ja, de lyssnar på en. Ja. Och man vet ju vad man gör. Man... Ja, men jag tänker också det, att just där på självkänsla och på självförtroende, att man kanske inte är fullt lika orolig för att göra fel. Jo, när man ska spela teater, man är orolig tycker jag. Jag är orolig för varje föreställning. Är det? Jag pratar för dig själv, jag är inte orolig. Ja, men jag säger jag. Ni är ju olika i all er. Ja, vi är olika. Ja, verkligen. Ja. Men du kan fortfarande känna nervositet och anspänning innan. Ja. Hela dagen går jag omkring och är lite småorolig. Och läser igenom texten hemma alltså. Ja. För alltid alltså. Ja. Trots att jag tycker att jag kan den. Ja. Men du, nu är det ju så roligt att vi har den stora glädjen att kunna berätta att ni har ju sålt slut alla era föreställningar. Ja. Folk är ju som galna i den här föreställningen. Och det har lett till att man kommer att sätta upp den igen i höst. Ja, vi ska fortsätta. Ni fortsätter i höst? I september börjar vi igen. Mm. Hur känner ni för det? Kul då, ja, vi blir ju tillfrågade. Ja, jo, men det är kanske svårt att säga nej ändå när man har varit så hyllad och så. Nej, men det här är ju roligt. Den är så skön när man vill... Jag är också nervös precis innan jag tar steget in på scen. Klart man är nervös, men sen rullar det tycker jag när man är på scen. Men för att sitta på en stol i en timme och sen gå hem. Det är kolossalt lättsamt egentligen. Om man jämför med pjäser som är 3,5 timmar och det ska sminkas och det är peruker hit och dit. Ja. Det är så skönt. Jag tycker det är fantastiska nyheter att ni ska spela den här även i höst. Stockholms stadsteater, eftersom det nu inte finns några biljetter kvar till föreställningarna i vår, så kan jag varmt rekommendera att ni går på den i höst. Nattorienterarna, texten är Kristina Lungs. Stort tack Meta och Yvonne för att ni kom hit idag. Tack ska du ha. Tack.